Höganäs som är en riktig plantskola. 3 sekunder på sig här. Får inte studsa nu Färnebrand. Måste stega och ger sitt Ystad ledningen med 1-0. Här är tid då för Hammarbys. Här gäller det att det är ett tajmat utkast som det blir här. Är säker i läget där också. Brukar vara det. Vänder sig mot klacken, den stora klacken där också. Det är kvitterat, första omgången avklarad. Här är tid då för Jakob. Till en bra form, rutinerad, får bollen inom kort. Fin start här för Ystad. När Hammarby tar in Oliver Wigmark. Fina utkast här till en början. Åh, vilken fin räddning! Ja, riktigt fin räddning där. Alexander Lindén. Ytterligare en rutinerad spelare som får bollen. Och det är en utmärkt start här för skåningarna. Och här är då Hammarbys kanske mest rutinsituationerna. Den missade alltså i slutskedet förra årets final. Och gör så också här. Det är en 3-1-ledning. Det brukar inte vara sån här stor skillnad efter shootout. Erik Wenfeldt som har kommit in istället för Lindén. Han var strålande i semifinalen igår. Linus Berg inleder för Hammarby. Vi är igång då med själva Aspenbäck, strålande som sagt var i gårdagen. Och nervöst här också inledningsvis. Sten Malm med den där öppnande passningen. Och så är det dömt straff här. Har ju också en fördel med tanke på att han satte en boll tidigare i shootouten. Det är hela Olsson till Ahlstrand. Returen tar ut till vänster. Bollen där. Och på andra sidan också Palmar. Bra räddning. Fint samarbete, försvar, målvakt. Ahlstrand, Aspenbäck hittar en lucka. Det är avblåst. Lindskog Andersson till just Palmar och han visar varför han är en god skytt. Och det är 5-1 för Ystad. Passivitetsvarning, Ahlstrand då tappar boll. Tekniskt fel där. Och Elliot nummer 7. Utspelet är utmärkt. Öppnande passning till Färnebrand som utökar. Och jag tror att det kommer en timeout nu. Tittar ni mot Fahlgren, tar fram kortet. Avblåsningen kommer där. Och det är timeout begärt av Hammarby under. Sistnämnde central. Nummer 5. Aspenbäck, och det där kommer nog att bli en utvisning. Det blir en 2 minuters utvisning och Aspenbäck går direkt fram till klacken där. Och det är i ärlighetens namn duellen. Och utvisning också på Filip Stenmalm. Kommer alltså in här. Det är från en riktig handbollsfamilj också han. Bajanen. God målvakt en gång i tiden. Mycket, mycket duktig. Fin skott där också. Ja, vilken start det är för Palmar. Ja, verkligen. Och som vi pratar om... Ahlstrand. Det är ytterligt fel. Nej, de får hänga med nu, Hammarby. Det är ett jätteläge för Ystad att göra mål igen. Stankiewicz, och det är en drömstart. Ja, verkligen. Och det är de här klassiska tekniska felen och kontring på det... Och sen Wenfeldt som storspelare idag. Har inlett med lite tekniska fel här. Man känner inte riktigt igen honom. Wigmark. Ja, där har de mer tålamod i sitt anfallsspel. Verkligen, och släpper vidare hela vägen ut. Lanforna. Storheterna är rekordrott. Och vilket skott där också från Lindskog Andersson. Ja, vilket start överhuvudtaget av Ystad som verkligen dominerar här. Ja, det gör de verkligen. Se hur länge de orkar hålla i det, och jag har svårt att se att Hammarby ska underprestera så här hela matchen igenom. Det kommer de inte att göra. Ludvig Lindeberg, Stockholmskille som också alltså spelar i ligalandslaget. Det är 2 stycken snillen spekulerartränare mot varandra. Och det är vackert gjort där utav Olsson, och Hammarby börjar växa in i den här matchen. 9-5 nu, börjar direkt hem. Aspenbäck utmanar igen i de här en mot en situationerna.
kryper närmare 9-6. Likadan straff som det var på Lindén tidigare mellan benen. Sen 1982, Kim Andersson. Skott därifrån. Men vi kommer komma i kapp här, att det kommer bli jämnt. Men Ystad har ju haft en sjukt bra start den här matchen. Ja, Ahlstrand. Företagsam och det är nytt straffkast mot Venfält. Det är sin sjätte säsong i Ystad. Det är nu mer 9-7. Årets försvarare två år i rad. Högst gångbar också i det offensiva spelet. Lindskog Andersson som fortsätter att ta initiativ. Jag gillar honom här i matchupptakten. Ja, verkligen. Och nu visar han ju även nu målfall. Ahlstrand fortsätter att utmana. Prova skott ganska enkelt. Berg som var med. Ahlstrand stöttar ut bollen till Olsson som gör mål ifrån lite sämre läge. Och vi ser ju själva vad det står nu. Svårt ut. Tänker man ju alltid som tränare att jag ger det ett anfall till. Försvaret. Olsson själv. Och nu är det Erik. Kastar ut den. Smart. Tappar bollen. Reparerar sitt misstag där Johansson. Joelsson tar ett eget initiativ. Aspenbäck studsar fram den där bollen. Och det är mycket fin räddning och det är dömt. Och Hammarby är inte bara i kapp, de är förbi. Leder då med 11-10. Lagkaptenen med bollen, Andersson som mitt nia. Prova skott. Ja, och gör han mål också. Han brukar vara den som spelar fram. Han har fortfarande ett mycket tungt skott. Det är fortfarande Joelsson då. Trångt i mitten. Men det är ett flertal spelare som byter. Nu. Oh, jättefin räddning där. Steg förbi. Utmanar ofta Sanderhem. Och nu gör han mål. Det här är lite av en jobb. Ja, verkligen. Kim Andersson med den där öppnande passningen. Och han är på den här bollen med Kille nu. Byter de mål med varandra här. Och ytterligare ett mål. Och Kim kommer bjuda på ännu mer griserier och fart. Och för det. Och hittar han på utmanaren en mot en situation. Det är stegfel där om. Framspelning till Nygren. Och det är en teckning innanför och det är sån mot Mäkere. Ja, nödvändig räddning för Mäkele och Hammarby som behöver få igång sitt målvaktsspel. Och det är ju kanske lite mer utgrupperat nästan här i Ystad för en stund. Ahlstrand och framförallt Ven. Han var innan han flyttade till Polen. Nygren, växelspel med Joelsson, växelspel med Andersson. Nygren hittar en lucka, går själv och gör mål. Ja, bra han. Får han. Ja, precis. Och det pratade vi om i studion innan också. Att Ystad har en väldigt bred bänk som kan komma in och leverera. Ja, det där är leverans. Mycket, mycket vackert mål av Linus Ystad. Stegfel. Nygren. Andersson. Den också springer och byter så Hammarby blir 7-6 i uppspelsfasen. Ja, bra initiativ där också ifrån Olsson. Nygren. Jättefint utkast. Friläge väntar för Dolk. Och Hammarby kryper närmare 15-14. Och det där är viktigt som sagt för Hammarby att få igång Mäkele målet och få de här lite enklare målen. På domare, det måste lugnas ner lite inför andra halvlek i Hammarby. Olsson provar skott. Och det är sexspelarfinal. Förra årets final vann alltså Kristianstad efter stång. Lindskog Andersson. Blir en liten lucka där. Fin start här utav Ystad. Med ett härligt rörelsemönster och snabbt rullespel. Ja, precis. Så lekte när man var i första. Dålig vinkel. Svårt läge. 17-14. Ja, bra gjort. I matchen ordentligt här i andra halvlek. Läge igen. Och räddning igen. Erik Venfält med en mycket fin start här på den andra halvleken. Och Ystad kan dryga ut sin ledning. Om de gör mål. Månsson
som inte har fått lika många inspel idag som igår. Utspelet här från Lindskog Andersson. Och räddning med... Då Bayern-spelarna gärna går man mot man på 6 meter. Lindskog Andersson. Så prova skott. Hammarby kan kontra. Lindeberg med ett öppet läge går själv. Ja. Hamnat ihop till den. Ska vi se om Hammarby släpper så det blir avslut från kanterna. Det blir också ett läge där för Stankiewicz som väntar ut Mäkele. Vackert mål. För ut målvakten. Aspenbäck stegar. Spelar klokt till Olsson. Och det är dömt mål. Ja, Olsson är så lugn i de sitt... Kim Andersson. Vilket fint samarbete återigen med Lindskog Andersson. Och än en gång, assspelare, framspelare, Strand. Tappar boll, Ystad vinner den närkampen och kan kontra Färnebrand. Frågan är om det kommer vill han att han spelare backar lite och får bättre fart in i situationen. Vilket fint försvarsspel är utav Ystad Joelsson och en strålande. Andersson, åh vad läckert, vad snyggt. Färnebrand målskytt och Ystad spelar ut här i 22-16. Genom en spelare som inte får de största rubrikerna, men han gör verkligen ett stenhårt jobb där bak. Madde för Ahlstrand att komma in i matchen på den biten att han spelar fram till sina lagspelare. Han gör nu också mål i matchen Aspenbäck. Lindskog Andersson från Aspenbäck. Ahlstrand, fin passning av Olsson och mål där utav dem. Ja, riktigt fint rullespel där. De får vidare bollen. Händer ut till ett kantskott. I Hammarby en hel del nu. Och det är dömt straffkast där. Ja, typiskt Dolk. Ja, Dolk är iskall i från straffposition. Skog Andersson. Och det blir en stor yta där som han nyttjar till. En full träff i förra matchen, men går från klarhet till klarhet här idag. Ja, bra tajmat. Det här är ett fint Skog Andersson till Kim Andersson. Åh, vad fint han gör det där. Och det är passivitetsvarning. Mycket fint inspel till målskytten Morsten därifrån. Det kommer till. Aspenbäck får sig en smäll i ansiktet och det... Ahlstrand. Ja, det är starkt i det läget. Viljeinsats av Johansson Eggan. Ja, de gör mål där också. Joelsson kliver fram mer och mer. Och det är lite så att Hammarby släpper honom. Armen kommer upp samtidigt som Ystad är fulltaligt. Och det blir mål där. Ändrar matchen Ystad och stressar inte upp sig som du säger. Ja, ni ser ju återigen Vinsk och få in andra spelare också. I anfallsspelet Aspenbäck här i hänsyn. Kim Andersson. Joelsson. För de vitklädda. Aspenbäck igen. Och det är dömt straff. Han måste göra mål och Hammarby närmar sig igen 28-25. Nu för Ystad. Och Palmar med det där skottet, räddning då. Aspenbäck igen. Och så ett bra inspel än en gång. Det är ett mycket läckert mål därifrån. Ja, nu börjar bara en krypa närmare här och allt slutar ju åt att den avslutningen på den här matchen. Lindskog Andersson och Nygren. Och han vräker in 29-26. Det var ju den här bredden vi pratade om. Hultberg, född 2006, smart igen där utav Stenmalm. Svårt att studsa den här bollen och springa ifrån sin motståndare. Och det där är då Hammarby när Ystad kunde ha sprungit ifrån ytterligare läge. Och istället för Hammarby gör mål. Flyttningar, nummer 32. Joelsson, mycket fint inspel. Och det är strålande. Palmar. Ja, Kasper Palmar gör det jättebra bakåt. Ja, och då... Lindskog Andersson. Månsson får inte riktigt grepp om bollen. Kim Andersson till Lindskog Andersson som går på utsida. Två gör mål där mot Mäkele. 31. Ahlstrand.
Åh, han trocklar sig förbi där med ren. Målvakt måste kliva fram här nu. Läge för Månsson och då Kim Andersson. Åh, vad bra. Och det är så enkelt. Olsson. Aspenbäck, vad hittar han på nu? Morsten studsar in den där. Än en gång central till Månsson. Joelsson går på utsida 2 och lägger in bollen vid det bortre hörnet. 33-30. Nu är det måsteläge. Stöj de vita tröjorna i ledningen. Här kommer det kantutspel. Och det är dömt. Andersson till Kim Andersson. Kastar bort bollen där. Martin Doll kan kontra. Det är en minut kvar. Det är alltså 3 bollar upp. Måste ju komma till avslut där Dolk. Gör mål. 33-31. 50 sekunder kvar. Ystad till läge. Och kastar ut Ahlstrand. Där är läge för Olsson, Ahlstrand. Aspenbäck utmalar och gör mål. Det är 30. Ystad kastar gris med varandra. Kan bara kasta till varandra. Vänta ut klockan. 5 sekunder kvar. Sten Malm. Och så läge för Ystad. Och matchen är över. 33-32. Svenska cupmästarna heter Ystad. Tid. Rutinerad spelare och nu tar han emot pokalen. Ska tas lite bilder också. Och 100 tullar på de här bilderna.